Välkommen till Diana Stigar och filmen som kommer att behandla älgjakten och älgen, Rickard. Ja, det är ju ett villebråd som de flesta jägare är ute och jagar någon gång under året. Mm. På många platser i landet så går man ju man ur hus när det är älgjakt. Och premiärveckan är ju väldigt attraktiv. Och här ligger det lite olika runt om i landet. I Mellan- och Sydsverige så är det andra måndagen i oktober som det är premiär. Ja, och sen i Norrland då så har man en jaktperiod i september. Och här ser vi ko och kalv. En mycket liten kalv får vi säga, för det här är i oktober. Ja. Här anar de lite oråd. Kon ger sig iväg och kalven i släpptåg. Kalven följer efter, ja. Är det också någonting som skytten ska vara vaksam på, att man inte skjuter på första bästa djur som kommer, för kalven kan vara en bit. Här har vi det viktigaste inför älgjakten. Och det gäller att man har väl inskjuten med sitt vapen. Både på stillastående och även då på den rörliga älgen. På många jaktlag runt om i Sverige så har man nu som krav att man ska skjuta godkänt brons. Ja, och det är ju viktigt som sagt att man är ute och prövar det. Och man ska ju även då på den här delen skjuta med den jaktammunition man ska ha. Och den här älgen går så att säga ovanligt fort. Den går ut med 5 meter per sekund. Och vad består då bronsmärket av? Det är en serie med stillastående, 4 skott mot stillastående älg. Och 2 serier med löpande. Och här ska träffarna vara inom träffområdet. Första delen på älgjakten, då befann vi oss i Fredriksberg på Hällefors jaktskytteklubbs marker. Och här hade de en ganska så bra grej innan jakten på söndagen här. Ja, här skulle då alla som skulle delta i jakten på måndagen då provskjuta sin studsare på den här pistoltavlan. Det skulle då ju också göras med jaktambition. Ja, välkommen till årets älgjakt, 93 års älgjakt. Ska skjuta 59 älgare menar jag. 30 kalvar och 29 stora. Förhållningsregel för älgjägare, står det här. Passkytt ska stå på anvisad plats. I kartan som ni får är ju passen markerad, men de kan stämmer inte på alla i alla lägen. Det kan vara något fel någonstans och det kan vara lite oklart ibland, men i princip så ska det stämma. Men det är det. Här går jaktledare Lars Hammar igenom årets älgjakt, hur mycket det ska avskjutningen ska vara och framförallt det viktigaste av allt, säkerhetsföreskrifterna. Jag har prickat av vapenlicens, skjutprov, jägarexamen, medlemskap och jaktkort på en lista här. Jag har några luckor, det kan vi ta sen och sen ni. Nej, men då tar vi det imorgon också då, så att det är klart med att alla har löst de här formaliteterna. Förväntningarna är mycket höga. Andra måndagen i oktober och det är dags för älgjaktspremiär. Här har det nog varit många som har sovit både si och så den här natten, Rickard. Ja, det kan vara en liten anspänning inför älgjaktspremiären. Många tycker det är årets höjdpunkt. Och här går jaktledaren igenom vilka såtar som ska tas, vilka som ska gå med hund, vilka som ska stå på pass. Och här är rättvis fördelning. Det är lottdragning om passen. Ja, det är ju det bästa sättet. Då är det ingen som har fått blivit felfördelad. Här går hundförarna och en del passskyttar igenom så att de vet exakt nu var de ska stå, så att det inte kan inträffa några olyckor, för det får det absolut inte göra. Och hundförarna måste ju ha en karta så de vet i vilka områden de ska gå. Här
de är på väg ut och tar lite olika håll. Och det är ju jakt med ställande hundar som vi ska bedriva här. Och det är en jaktform som man bedriver ganska ofta, speciellt i mellersta Sverige och sen lite norrut på löshundsjakten. Det krävs ju att man har en liten areal att jaga på så att det inte blir för kort om markerna. Och de hundarna man framförallt använder, det är ju spetsar då. Det är gråhundar, jämthundar, laikor och... Det är några jag har glömt, Rickard, det är säkert. Ja, det finns ju några mindre raser som vit älghund och något sånt. Men det vanligaste är ju gråhund och jämthund. Här är jakten igång nu. Höjer pulsen hos det som sitter och passar. Mm. Och självklart här också för hundföraren som har ansmygningen nu att se fram emot. Ja, visst. Och han har lite att tänka på. Vinden framför allt för att kunna smyga in på ståndet och skjuta älgen. Här blir älgarna lite störda och går undan nu. Kan ha fått lite vind. Mm. Det är ju viktigt för jägaren att han har vinden i ansiktet när han ansmyger. Ja, visst. Här kommer en ko som har bråttom och två fina kalvar har hon med sig. Mm. Ett ensamt hondjur smyger upp här och bakom den här kullen så sitter en passkytt. Hon är försiktig, Rickard. Ja. Och hör att det är folk bakom så att hon vet om att de måste framåt här hela tiden. Och då vill hon känna av terrängen framför sig. Ja, det gick bra det där. Älgen gick något hundratal meter som den vanligen gör med ett bra skott. Ja, det är inga konstigt att det... efter ett hjärt-lungskott går några hundra meter. Det gäller då att man har hundar så att man kan spåra upp dem ordentligt. Och här är samma med som med rådjakten. Det gäller att man väntar en stund innan man går på med hunden så man inte stör älgen om den nu inte är så bra skjuten så att den går upp ur den så kallade sårlegan. Ja, det gäller ju att man väntar åtminstone en timme innan man fullföljer eftersökningen. Här kommer någonting som är oerhört viktigt om man ska jaga älg. Det gäller att ta rätt på älgen. Det är ett stort djur och det är mycket arbete med det här. Och det är bra om man är ett par stycken, men man kan också göra det själv. Och just på älgen så är det ju också ett väldigt värdefullt villebråd. Så att det gäller ju att det blir till rätt i varataget. Det är mycket delar man tar tillvara på. Här plockar han börja med att plocka ur tungan. Och här kan man ju göra på många olika sätt. I Fredriksberg gör de ju på det viset att mycket av det här går till provtagning. Just delar av hjärta och lungor. Och då väljer man att ta bort luft- och matstrup och sen dra igenom det vid bukhålan och få med alltihop. Men då är det också nackdelen när man ska dra ut älgen. Att man får in en del skräp i det här, Rickard. Ja, det hänger ju på hur man transporterar här sen. Om man öppnar älgarna i halsen eller ej. Om man släpa och det kanske är blött och myrområden så då ska man nog undvika att ta upp i halsen. Men däremot om man kör på en älgtrack eller en annan maskin då kan man ju, går det ju bra att öppna dem i fram också. Här tar han ut då ända från halsen och hela vägen bak. Samma som med rådjurna här, det gäller att vara försiktig med bomb och tarmar så man inte får maginnehåll på kött. Sedan kommer transporten. Och här har vi då track
Så att här behöver man inte tänka på det som vi talade om tidigare. Här kan man ta ur allt innehåll då. Ja visst, det går ju mycket smidigt att köra ut med de här. Och det är nästan fördelaktigt om det är blött och myrmarker så att det blir slätt istället. Det är en väldigt bra bärförmåga på de här transportmedlen. Om man dessutom en kärra som är tipp på så går det ännu smidigare att köra upp alltihop. Mm. Hela ekipaget kan köras upp och transporteras. Ja visst. Det är en firma i Boden som tillverkar nu. Har du provat? Jag har inte införskaffat sådana. Det är i alla fall så som söndagen svänger. Va? Det är rentarm då, lite har de bundit ihop där uppe. Ja, det ska vara väldigt enkel grej. Mm, Richard, för att många historierna har problem med det där. Många vi säger. Ja, här kommer det både roliga och skojiga historier. Händelser som har varit ofta på tidigare jakter som kommer fram här. Ja, det är både blandat. Det är både hjärtliga och råa skämt. Ja, det brukar vara så. Nu ska vi se, här kommer det älgar i pass. Jag försöker skjuten införskaffa sig ett bättre läge här. Han tar stöd mot stammen där. Kon och kalven, framförallt här är det ju kalven han vill försöka komma åt. Och den skyms ju av lite trästammar. Och här väljer han att hålla inne med skottet. Och hålet är nära, men här ska man hedra skjuten att han inte chansar att skjuta ut. Det här ska han inte hånas för, utan det här är ett fint beslut. Kalven gick ju lite snett ifrån honom också. Här jagar vi med bandhund och vi kommer snart att höra tuterna i bakgrunden. Det är en jaktform som man inte använder så ofta sig. Använder sig så ofta utav. Det är ju en väldigt spännande jaktform för passkyttarna. När man går med en ledhund och samtidigt blåser. Först kom den ko. Den var väldigt att inte skjuta, men här kommer kvigan. Och den markerar direkt i träffen där. Den gick undan en bit även här. Men hundarna finns ju med, så att det är inga problem att hitta rätt på villebrådet. Nej. Något som man inte talar så mycket om, det är vilt och trafik. Men det här är någonting som är ganska viktigt att prata om. För att vissa tider på året så är det ju väldigt mycket olyckor. Ja, framförallt då under våren när kon stöter bort sina kalvar. Där är det ju en topp på olycksstatistiken. Mm. Sen även kring brunsten på hösten. Då gäller det som trafikant att märka ut platsen där man har kört på älgen och ta kontakt med närmaste polismyndighet. Ja, och de fortsätter med att ta kontakt med jakträttsinnehavaren. Ja, om nu oturligt nog olyckan väl är framme, men man ska man säga inom situationstecken har tur så att det inte blir med dödlig utgång. Då är det alltså bara de materiella tingena som är skadade. Och hur gör jag då när jag har en sprillans ny bil? Hur gäller försäkringarna? Jag vänder mig till Kurt Borgström, försäkringstjänsteman på Länsförsäkringar Bergslagen. Kurt, hur gör jag då? Vad gäller? Vad händer? Ja, jo, då är ju bilarna ändå. Ute på pass igen. Och det här är en del av älgjakten. Väntan, Rickard. Ja, det kan bli en hel del passhittande när man jagar älg. Det beror lite på vad man har för jaktmetoder. På många mindre jaktlag så sitter man ju bara enbart och
så att säga, vaktade på älgen kanske 2-3 första dagarna. Ja, och då blir det ju ett antal timmar att sitta. Här kommer det fram en ko och kalv. Och här är det ju, går det absolut inte att skjuta. Den här får jag vänta till att möjligen kalven kan vända bredsidan till. När i så fall kon drar sig härifrån. Den markerar kraftigt i träffen. Ja. Men man tar tillvara den skottchansen med ett skott till där för säkerhets skull. Och älgen gick inte speciellt långt, den låg en liten bit in i skogen. Och här är det klassiska sättet att dra fram älg. Här drar man för hand. Ja, är man så här många jägare och skjuter en kalv, då går det ju smidigast att dra ut den för hand. Mm. Det här är nästan lite överdrivet. Det är nog många som hänger i repet här, Rickard. Ja, men det kan ju vara bra. Ibland kanske de också rycker in. Mm. Och ibland så kan det vara större villebråd än just kalv. Ja, visst. Det här är tillåtet, eller hur? Ja, det är vi endast vid älgjakt som man får använda fordon i terräng. Det är för att det är så pass stora djur då, och kunna underlätta transporten till väg. Men som sagt, det är bara under utdragning av älg som man får använda bilen på detta sätt. Mm. Och det är ju bra om man är ett fåtal i jaktlaget. Då är det ju skönt att kunna åka ut efter älgarna. Mm. Och det här är inte en älg, utan det här är en björnhanne. En liten björnhanne. Björnstammen har ökat en hel del. Ja, framförallt i den södra björndelen som ligger då i norra Dalarna har den ju ökat. Och den här björnen vart extra närgången, ska vi säga. Den sköts faktiskt i självförsvar. Och det är ju sånt som kan inträffa. Här hade hundföraren sina hundar i koppel och vart ansatt av björnen. Då är vi framme vid någonting som kallas för flåning. En mycket viktig del, och för er som har sett rådjursfilmen så är ungefär principen densamma, eller hur, Rickard? Ja, flåsnittna läggs på samma ställen och det mesta är likadant. Fast det är mycket större när det gäller älgen och mer arbete kring det. Och här ser vi hur flåsnitten läggs. Samma här gäller ju att man inte får en massa hår på köttet. Men det hålls rent och snyggt. Är det flåsnittet som ska läggas på frambenet? Man går ut i bröstbenskammen. Här lägger man det lämpligen då rakt ner över armbågen, så att säga. Bara för att det ska bli lättare att flå ner det sen. Mm. Syns kanske att vi håller på med en kalv här, för att skinnet är ganska så sladdrigt. Ja, det är lite tunnare än på de vuxna älgarna. Mm. Nästa snitt som ligger då från bukhålan upp till halsen. Lägger man ju som sista snittet. Mm. Och när allt detta gjort så är det då dags för att ta i med hårdhandskarna här. Men som sagt, det gäller att vara försiktig. Slagsidorna här ska med. Ja, i ljumsken är det ju viktigt för att tinnorna ska vara hela. Så att man inte får slagsidan att följa med skinnet. Och det gäller lite här också att man skär i rätt hinna, så att man har en så att säga skyddande hinna på köttet sen när det får hänga. Ja, det ska man ju försöka få så att det blir en torr hinna på köttet.
Vassa knivar är A och O när man håller på med det här arbetet. Mm. Och så där ser det ut när det är nerflott på bägge sidorna. Ja. Gör hål för att sätta dit krokar som man kan hänga upp kalven. Markerar här med snitt vart man ska såga. Ja, och det är just i sågningen där så ska man ju försöka skära de delar som är kött. Och sen så är det bara i ben kvar att såga i. Det gäller att kapa benen rätt. Det finns ett brytpunkt som gör att de lätt går av. Det här är en gammal traditionell, så att säga, vev. Jag vevar med för hand. Ja, det finns lite olika varianter på hur man hissar. Jag håller på att sota älgen. Man tar alltså ut om en tarmsdelen sitter kvar. Då delar han bäcken på. Här kan man också göra på lite olika sätt. Vi har valt att klubba skinnet. Ja, en annan variant är att man sätter fast skinnet och hissar upp älgen. Så att skinnet dras av. Här får man ta i. Och så får man skära sista biten i halsen. Ja. Som vanligt så sitter det lite extra fast där. Och så här ska det se ut när det är färdigt. Snyggt och prydligt, inget hår. På köttet. Mm. Här delar han ju älgkalven för att få en snabbare avkylning av hudköttet. Mycket viktigt att tänka på är att man inte hänger de här halvorna för tätt. Utan de ska hänga så att de hänger med lite luft emellan varandra. Mm. Sen är det bara kvar att salta upp skinnet så att det går att sälja. Det ser varmt och skönt ut, Rickard. Ja, det kan ju vara vissa dagar i oktober som är lite extra varma. Ja, och det kan också vara vissa dagar som är extra kalla. Ja, blöta och blåsiga. Mm. Vi hade faktiskt i slutet på första älgjaktsveckan här snö de sista dagarna. Ja, kommer man lite norrut, typ Dalarna, Jämtland och norrut, så är det ju ofta snö. Sista veckan. Så här såg det ut i mitten på oktober. Ja. Blötsnö och blåsigt. Ja, då blir det lite kallare än solen skiner och det är 10-15 plus. Ja, det kan vara väldiga kontraster med älgjakten just i Mellansverige med att vissa år så är det sån här så kallad brittsommar där det är riktigt varmt. Man kan sitta nästan i bara överkropp. Och ibland så kan det se ut så här. Mm. Många jägare använder sig utav att göra upp en eld. För att älgen är inte direkt skrämd utav elden. Nej, det går bra. Det är älgen skyggar ju inte alls för röklukten. Här smal det alldeles nyligen och arbetet börjar. Ja. Det är samma att man kan göra lite på olika sätt när man tar ur älgen också. Man kan börja nerifrån och man kan börja uppifrån. Det är lite beroende på vad som passar den bäst själv. Nej, det är kort. Ingen plastpåse. Nej. Jag tar och lägger huvudet. Jag ska ju nu vända på älgen för att fortsätta dra i det benet. Hälla ut om det är något blod kvar. Det blir bra. Mm. Det klarar ju grabbarna riktigt bra, trots att han bara var två. Ja. Det syns att det är lite tungt och lite besvärligt.
Och nu återstår en lång väg ner, för den här är skjuten högt upp i ett berg. Ja. Men som sagt, i så här större jaktlag som vi talade om tidigare så har man ofta en älgtrakt till hjälp, och då går det ganska så smidigt. Man kan faktiskt vara själv och göra det här. Ja visst, det underlättar ju väldigt transporterna fram till bilväg, det här älgtraktmodellerna. Det här är en sån här älgtrakt utav lite större modell. Den är dubbelbandad så att säga och skärper inte så lätt. Ja visst. Kärren och bara ha älgen på. Och då får man vara några stycken som man kan... Ja, fungerar ju bra det där. Ja, då var han på plats på släpvagnen. Mm. Medan solen sakta sänker sig över Säfsen och första älgjaktsveckan är till ända, så ska ni få ett litet matlagningstips här. Ja, nu är vi framme vid matlagningen. Och det här älgköttet som vi ska tillaga idag, det är ju ett mycket, mycket uppskattat kött i alla, nästan alla familjer runt om i landet. Inte bara i jägarfamiljer. Och idag ska Mats Bisse Tholin hjälpa mig med matlagningen. Och vad har du tänkt att göra av det här idag, Bisse? Idag ska vi göra en älgsauté på älgkalv med champinjoner och grönpeppar. Det kommer att bli mycket gott. Det tror jag säkert. Och du har förberett lite här, ser jag. Ja, här har vi skurit älgköttet i strimlor, skivat champinjoner och skivat schalottenlök. Ser gott ut. Fast ja. Inte färdigt faktiskt till och med. Ja, det ser ganska aptitligt ut när det ligger så här. Ja, och medan Bisse tillreder det här ibland grytorna här i köket, så ska ni där hemma få ett enkelt recept som ni kan göra en riktigt god middag av. Rickard Södergren och Thomas Ekberg tackar för sig. Ha det så bra. Hej!